Du var ju den första vita chokladen i Sverige. Sen så blev Adam Rönnqvist tog över din titel. Hur känns det att delat med av titeln till Adam Rönnqvist? Det känns väldigt bra. Man måste ge efter för en ny generation. Och det känns kul att det finns någon som tar över. Kommer han någonsin kunna bli lika bra som du? Troligtvis inte. Men han har potentialen att bli nästan lika bra.